Flertalet gånger har kronprinsessan synts återanvända klänningar vid kungliga åtaganden. Under tisdagens galamiddag på Kungliga slottet för Frankrikes president Emmanuel Macron och hans fru Brigitte, som är på statsbesök i Sverige, gjorde hon just det. Hon anlände nämligen till slottet med prins Daniel i samma vackra silverklänning som hon bar på Nobelfesten 2016. Även Aftonbladets hovreporter Jenny Alexandersson, som har podcasten Kungligt med Jenny Sara, uppmärksammade detta på sin Instagram. Den silverskimrande klänningen är skapad av lyocell och ekologiskt siden och är specialsydd av HUM. Victoria bar den på Nobelfesten 2016. På gässan sitter ståldiademet som tillverkades till drottning Hortense av Holland. Det består av stål och förgylld mässing, två material som var högsta mode i början av 1800-talet. Diademet har fem höga veteax som omges av eklöv och ekollon, skriver hon i ett inlägg. I hennes kommentarsfält hyllas kronprinsessans val stort. Underbart att hon valde, återbruk. Fantastisk klänning. Älskar den klänningen. Har väntat så länge på att hon skulle återanvända den, ser ut som en riktig drottning i den. Äntligen fick vi se denna underbara klänning igen, en av mina favoriter. Thank you.